11.06. Titta. Så. Multiplicera in, säger den. Så vi börjar med A. Så har vi 2 multiplicerar med 3x och 3 med 4 i parentes. Så om vi multiplicerar en 2 till 3 då, så har vi 6x och sen 2 igen till negativ 4, så har vi negativ 8. Då är vi klart med den. B. Multiplicera en x. Multiplicera en 5x. Addera med 2 i parentes. Så om vi multiplicerar in x och 5x till 5x så har vi x upphöjt till 2. Och sen vi har addera med 2x. X multiplicerar med 2 är 2x. Och den är klart också. C. Vad säger C? X multiplicerar med x upphöjt till 2 så blir det med 3x i parentes. Så om vi multiplicerar in x till x upphöjt till 2 så får vi x upphöjt till 3. Och vi gör samma sak med x och negativ 3x. Så har vi negativ 3x upphöjt till 2. Och så vi multiplicerar in det talet utanför parentesen till alla termer innanför parentesen. D då. D ser så här. Vad har vi? 11.06. Så har vi 5x. Multiplicerar med 2x upphöjt till 2. Så tar vi med x, adderar med 4. Så har vi multiplicerar in 5x till alla termer. Så har vi 5x multiplicerar med 2x upphöjt till 2. Det blir 10x upphöjt till 3. Alltså x multiplicerar med x upphöjt till 2 är x upphöjt till 3. Sen har vi 5x multiplicerar med negativ x. Så har vi negativ 5. X upphöjt till 2. Sen har vi 5x adderar med 4. Så har vi 20.